På Serenosidentific så utvecklar vi nya innovativa hjärtläkemedel för eh, ovanliga och vanliga hjärtsjukdomar där det finns en stor potential för förbättring antingen på effektsidan eller när det gäller säkerhet. Pulmonell arteriell hypertension som förkortas PAH är en mycket allvarlig sjukdom, räknas till de sällsynta sjukdomarna och den är dödlig om man inte har turen att få en lungtransplantation. Sjukdomen börjar med kärlförändringar i lungan som gör att trycket stiger och det belastar den högra delen av hjärtat på ett sådant sätt att till slut ger hjärtat upp och man dör. Utan behandling så överlever man kanske två, tre år. Med modern behandling som ger framförallt en vidgning av kärlen, så kan man leva upp till sju, åtta år istället. Det är ju för en person som får en diagnos i medelåldern, det är lika illa som att få en cancerdiagnos och en lika dålig prognos. Så att det är en väldigt ofullständig behandling vi har idag. Och det vi utvecklar, CS1, är en hämmare som påverkar epigenetisk modellering och På det sättet kan vi, eh, har visat experimentellt, och kan förhoppningsvis åstadkomma i människa samma sak, att sänka trycket i lungan, få kärnan att återbildas, avlasta hjärtat med både eh, att få en tillbakagång av fibrös bindväv och inflammation och på det sättet göra att sjukdomen vänder eller åtminstone får en mycket långsammare förlopp än vad vi kan se idag. Ja, vi har ju gjort ett samarbetsavtal med Abbott som har en mycket spännande teknologi som man opererar in i lungartären och som gör att vi kan mäta på ett mycket bättre sätt än traditionella studier. Så att vi driver den här studien på nio kliniker i USA i samarbete med USA och vi ska ha in 30 patienter i den. Eh, målsättningen är att ha den här eh, studien genomförd och topline-data till slutet av det här året. Du kanske vill fylla i lite grann Björn, när det gäller vad vi mäter? Ja, alltså det som gör studien helt unik är ju just den här eh, mätmetoden som Abbott har utvecklat. Eh, som innebär att man har en sensor i eh, lungartären som man varje dag kan få ut lungtryck och andra värden från, från lungcirkulationen. Det är alltså helt annorlunda än när man tittar på patienter i vanliga fall. Då kanske man får ett lungtryck när man, när man börjar en behandling och sen tre eller sex månader senare kan man få ett lungtryck till. Så man har två mätvärden i princip. Här har vi dagliga mätningar. Det gör den här studien helt unik. Och för det andra så mäter vi i stort sett alla saker man kan mäta i en sån här population för att verkligen gå på djupet i vilka effekter vi har med medicinen. Men den primära målsättningen med studien är i första hand att titta på säkerhet och tolerabilitet. Vi kan väl också nämna här att vi undersöker då effektparametrar på tre olika doser av CSNT mm. i den här studien. Och det ska ju ge vägledning då för nästa studie. Så när den här är klar så eh, ser vi fram emot att ha bra säkerhets och toleransdata, som är de primära, men också sen att ha effektvariabler som ger vägledning vilken dos vi ska använda i vår nästa studie som är en fas 2b3 som då ska ligga till grund för godkännande när den är klar. Ja, det är ju en spännande fråga. Sereno grundades ju från början på just upptäckten av epigenetisk modulering med hjälp av HDAC inhibition och då att man med valproinsyra, som är vår aktiva substans i CS1, har lyckats dokumentera att man kan påverka viktiga proteiner som kroppen har idag och som den behöver för att skydda sig mot blodproppar, världens största dödsorsak. Och De som har risk för blodproppar lider brist på ett protein som heter TPA som sitter i kärlen och ska släppas ut och lösa upp en begynnande propp. Man har för mycket av ett annat protein som heter paj som cirkulerar i blodet. Och vi har ju visat, då, både faktiskt i djurstudier, eh, att vi kan öka produktion, inlagring och frisättning av det här upplösande proteinet eh, hos djur. Eh, och vi har också visat att vi kan eh, öka produktion, och inlagring och frisättning hos människa. Och hos djur har vi visat att vi kan förebygga blodproppar utan att öka blödningsrisken, vilket är en väldigt allvarlig risk som finns med alla tillgängliga läkemedel idag. Så att det här programmet som vi bedriver nu, vi har ju tre läkemedelsprogram. De första två jobbar med HDAC inhibition. Vi har valt att gå på PAH, pulmonell arteriell hypertension med CS1. För att det är just, vi har fått en Orphan Drug Designation av USA som ger oss sju års exklusivitet vid godkännande. Och det är ett väldigt smart sätt för biotech att fokusera på en orphan drug om man kan få den designation. Men när det gäller vårt nästa program som vi idag är preklinik, det är ju också en HDAC inhibitor, CS014, och det drivs just mot trombosprevention. Nu har jag ju nämnt det första, CS014, i mitt förra svar. Så det är ju en ny HDAC inhibitor som vi driver mot eh, trombosprevention primärt. Och den eh, är ju nu slutfasen av preklinisk dokumentation och vi förväntar oss att skicka in en ansökan till de etiska myndigheterna om att få gå in i människa eh, och få det godkänt och börja göra vår fas 1-studie till våren nästa år. Då har vi två program med HDAC-inhibitors i människa. Det första CS1 och sen CS014 mot trombos. Men vi har ju ett program till, Björn. Ja, det kallas för CS585 och eh, det är en, en upptäckt ifrån University of Michigan. Dr Michael, Michael Holmenstatt som eh, sysslar med eh, hematologi och, och eh, framförallt allt trombocyter och proppar på universitetet. Han har funnit en endogen substans som senare har, man har gjort en syntetisk analog till. Som påverkar en receptor som kallas för IP-receptorn på blodplättarna. Och gör det mycket selektivt och mycket kraftfullt. Och han på det sättet har vi visat i ett, flera olika modeller förhindra proppar både i vener och artärer, det vill säga på båda sidorna av cirkulationen och göra det utan att öka risken för blödning. Men vi har ännu inte bestämt vilken indikation, för vi undersöker substansen ytterligare, så vi har inte bestämt vilken indikation vi ska gå vidare med ännu. Biotech söker ju ofta partners i tidigt skede eller eh, oftare kanske efter fas två är genomförd, det vill säga att då man har någon form av proof of concept i människa på att man faktiskt fungerar i den sjukdom som man eh, ämnar blir godkänd för sen på marknad och behandla patienterna för. Så efter fas 2, då vet de större läkemedelsbolagen eller finansiärer, fortsatta finansiärer, att det här fungerar. Då sjunker riskerna ganska ordentligt i utvecklingsskedet av läkemedel. Och inte mindre så faktiskt för oss som har reformulerad substans i just CS1. För den substansen har ju varit i människa i över 50 år för andra, en annan sjukdom som är epilepsi. Så att den är ju redan bedömd relativt säker att använda i människa. Så att den risken är inte så stor i vårt utvecklingsprojekt. Utan det är effektvariablerna vi vill åt. Och partner, antingen går vi själva med den här läkemedlet till marknad och lanserar det. Eller så sätter vi ett avtal med någon, förmodligen efter den här studien. Det får vi se. Ja, den är ju, eh, är ju för att driva våra tre program framåt i parallellt eh, och kunna göra det med full kraft. Eh, och, eh, det är ganska kostsamt att bedriva eh, tre program och det kostar också att göra det i preklinik. Men vår strategi bygger ju på att vi har en portfölj och det finns synergier i den här portföljen som är bra att eh, driva parallellt för då mitigerar man riskerna och man ökar möjligheterna till partnerskap. Nu får vi se hur emissionen går. Vi hoppas den går bra, annars får vi modifiera lite i vår takt framåt. Ja, den absolut eh, viktigaste milstolpen är ju slutförandet av fas 2-studien. Det ska bli mycket spännande att se de data och vi, både vi och Abbott och vår principal investor, Dr. Bensa och förstås FDA är ju sugna på att se de här resultaten. Så det är den viktigaste. En annan viktig milstolpe är ju inlämnandet och godkännande av vår etiska myndigheter för CS014, att få ta det in i människa i fas 1 då i trombosindikationen. Det är väl de två viktigaste skulle jag säga.